välkomna till Fat Cats. Idag har jag byggt en Lego vindkraftverk, eller om man vill kalla det en värkvarn, så går det lika bra. Men så den här gjorde jag faktiskt ut idag. Så, och den är riktigt cool också, för om man ser här så har man ju byggt så den snurrar med de här fläktarna, och det som gör så den snurrar, det är det coolaste här, att man lossnar bara på den här, så händer det så här. Ja, och det var allt idag. Så jag hoppas att ni gillade videon och att ni lämnar en likning innan ni avslutar videon. Så hoppas jag ser er nästa gång. Hej då!